Hej och välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Idag har vi en 5 minuter Fotbollssnack video för er. Och vid det här laget är ju ni bekanta med vad det betyder. Ni ger oss kommentarer och vi väljer ut 3 stycken som sen vi pratar lite extra om. När vi nu har 5 minuter på oss att svara på dessa frågor. Men innan det, glöm inte att prenumerera, glöm inte att gilla, glöm inte att sätta på notifikationer. För att aldrig mer missa en video på Fotbollssnack. Men nu tycker jag vi kör igång. Så nu har jag 5 minuter på mig och första frågan då är, det hade varit kul om ni hade tippat om Premier League nu och tippat hur ni tror Premier League slutar nu när halva delen av Premier League är avslutad. Hade varit kul att se vilka förändringar ni kommer göra då. Och om ni då kommer ihåg så tippade jag i år igen Premier League inför säsongen och vissa höll med, vissa höll inte med, men jag tycker ändå att det har ändå hållit sig ganska bra. Om vi kollar in de placeringarna jag tippade då så hade jag City på etta. Och tror jag på det fortfarande. Som ni vet, som bekant, jag är Liverpool supporter. Och Liverpool leder just nu med 4 poäng efter att ha förlorat förra matchen mot City. Frågan är, håller Liverpool undan? Alltså, under min livstid så har Liverpool haft större ledningar förut och tappat mycket större marginaler. Exempelvis säsongen 2014 ledde Liverpool med 9 poäng för City i april och tappade det ändå. Så att jag kan inte säga att jag är säker på att Liverpool tar det. Just nu så behåller jag de här placeringarna, men jag såklart hoppas ju på att Liverpool tar det. Om man kollar mer på de här placeringarna, det jag reagerar ju på främst då är väl Fulham, placeringen av Fulham. Det är fortfarande fullt rimligt att de slutar 13, men den här hypen som var runt Fulham, de har inte alls levt upp till den här hypen och jag faller verkligen in i den här fällan. Så det är väl en placering jag hade ändrat på. Jag tror dock fortfarande Fulham klarar sig, då jag tror ändå Mitrovic är en ganska viktig, alltså han är en anfallare som producerar målen då. Om han bara kommer igång på det sättet han var i inledande delen av säsongen, tror jag att de har nu bättre styr på försvarsspelet med Ranieri och jag tror att det skulle fungera bättre. Jag tror Fulham kommer klara sig. Annars är jag väl ändå ganska nöjd med mina placeringar. Det jag reagerar lite på är väl kanske Crystal Palace, Southampton på nedflyttningsplats. Det här var något som ni reagerar på, men när jag tippade min Premier League-placering, det enda jag kunde fokusera på då var ju hur det såg ut för stunden. Och Southampton med Mark Hughes, jag sa ju det att det här är ett Southampton som inte kommer klara sig kvar i tabellen. Så länge Mark Hughes tränar Southampton är det bara en fråga om när han blir kickad och om situationen är förödande eller om de kan rädda den. Och nu tycker jag att de kickade han i tid. Jag vet inte om de låg sist när de tippade han, när de kickade han, men det såg inte bra ut. Hasen Hittell har kommit in och gjort det bra. Jag tror Southampton kommer klara sig, men annars tycker jag väl det ser bra ut. Så vi går vidare till andra frågan och fortsätter på Premier League-spåret då. Vad tycker ni om Mike Ashley och Newcastles situation? För om vi kollar tillbaka på min tabell här så hade jag tippat Newcastle på 17:e plats. Och det är ju ganska signifikant för situationen. För alltså Newcastle ska ju inte vara en klubb som ligger på de här placeringarna. Och de är ju en Premier League-klubb. De hör hemma och utmanar om nästan Europa League-platser då. De är en klubb av den storleken helt enkelt. Och under Mike Ashley så är ju inte det här möjligt. Han spenderar ju inte alls några pengar. Och nu har ju Newcastles fans, supportrar tagit sig samman och skrivit ett brev till Mike Ashley. Antingen spenderar du eller så lämnar du klubben. För vi vet alla vad som kommer hända annars. Och jag är också inne på det spåret. Jag tror Newcastle kanske kommer åka ut om de inte gör några stora värvningar i januari. För det finns större konsekvenser av att inte göra en värvning i det här fönstret. Och det är ju att Rafa Benitez kanske lämnar och att han är ju helt trött på den här situationen. Och det är ju fullt förståeligt. Och om Benitez lämnar Newcastle, då har de inte mycket kvar. Så att det säger ju sig självt att fortfarande Newcastles dyraste nyförvärv är Michael Owen, om det var 96. Och med det pengarna som finns och hur marknaden ser ut just nu, så är det ganska sjukt att det är fortfarande deras dyraste värvning. Men nästa fråga då. Tror ni AIK kommer vara lika bra i år? Så nu tillbaka till Sverige och Allsvenskan och AIK. Jag tror inte AIK kommer vara lika bra, för de var väldigt bra förra året om man ser hur mycket poäng de tog och sättet de gjorde det på, att de var obesegrade på så pass länge ska jag säga. Och nu nyligen blev det bekräftat att Kristoffer Olsson också säljs för 50 miljoner kronor. Och just nu som jag ser det nu så är AIK försvagat. Allt beror på vilka värvningar AIK kommer göra. Så jag kan inte säga om AIK kommer vara lika bra eller bättre eller sämre. Utan det får vi helt enkelt se. Men jag tror om de ändå behåller stommen, om de på något sätt lyckas hålla kvar Milosevic exempelvis. Kanske få hem något stor namn som Lustig eller något. Tror jag att AIK
kan vara med och utmana år igen och vara lika bra. De behöver i alla fall kvalitetstruppen. De skulle ju Champions League-kvalet. Så att de behöver ju kvalitet, men just nu ser de som försvaget. Frågan är vilka värvningar de får in, för det kommer vara avgörande. Så det var det, 5 minuter fotbollssnack. Alltså, glöm inte att gilla videon om ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att kommentera nya kommentarer så vi kan ta upp i nästa 5 minuter fotbollssnack. Så ställ nya frågor i kommentarerna som ni vill att vi ska svara på i nästa 5 minuter fotbollssnack. Så det var väl egentligen det. Vi ses på lördag klockan 11 igen som vanligt, om vi inte skulle komma upp med någon video innan dess. Så tack så mycket för att ni tittade på denna videon. Hej då!